Botn uppgjör á Svengaskjæri mellum B8 og Trúsj og AB. Og til gestinir leggja sig 8 að 22 minúttir í farnir. Rengstu fettland sig á B8 og Trúsj kiksar. Og svo finnir Danni Sælo en púra frían Bjarska Nilsen. 1-0 til AB sem æsni Hollegg stövan. Ta setni Hollegur 8 minúttir gamal verða 2-0 og heldur sig hesa fyrir Severjan sig á B8 og Trúsj gott út. Patrick Johannesson vid en fralegon skåte och så är AP8 vid tvejna målen. Men B8 tror jag fettlar inte fått och det gänger bara två minuter så svärar Tofta med en attor. Hattmas Barsk! Och här ständer en pura för djur Håkon Edmundsson. Det är den händigare i glöta då vi stått efter är B8 tror jag när vi är jauna. Vi hesar röntgen från Christian i Anton Andreasen. Og skott i Erik Meiren færi at rom AP-malen, så høver AP en risa møvleika at trykja sær ødelstiene. Men Ragnar Lindholm bjerkar røntene fra en pura frion Patrici Johannesen. Så du tror jo trus minutter færner. AP misser bulten og blir 8 trus kontrar. Mikael Prespilski fyrir sjolvor, og han jaunar til 2-2. Vi åtta trus færa en risa møvlega til að teka öll trus stíinne. Og her borte ein pura frujur evra ble finnje meira borsrjur, men skallaren fyrr oma fyrir male. 2-2 av Svengaskjære. Ja, vi har mist 2 stíð, det er holdt sikkert, og jeg var ikke tar for å få et lagt mal. Faktisk bare 2, for passiver, og men vi strujer oss alja vel, og saman om det ikke alltid vi er det sterskare livet, ja, men annars rumliga jag andas ganska men jag aldrig vi borde haft tid att tro sig inte. Det borde vi. Eller vi föll att vi har absolut mist steg. Vi föll att 2-0 och här var som så kontroll av dysten. Och så är det en period där så att alla är här vid det passiv. Och det här kastar och det här får vara 2-0 och kom in efter dysten. Han la och vippade i boa vägar så jag vet inte skuffa det.